Startbilen rullar och vi har klart för start V86-1. Det är 100 meter kvar till start. De är i väg här i kvällens sjätte lopp. Vi kallar för två Benita. Vi har snabbt i ledning 6 Utak. Närmare att följa 7 Champ Walking. Vi har med sen i andra spår 4 Galopera 6 Utak. Då får vi 7 Champ Walking till ledning. Får i rygg 3 Star Grapevine. Fram via tredje spår 5 Restanek. Vi har med i andra spår sen 4 Coriano. Invändes som tredje gäst följer ett stall warning, har det sin rygg 9 Kinas Fire. Med i andra spår följer sen 10 Volivo. Sen har vi 11 Ella Hammering, 12 Supreme Speed och klungan avslutar av 8 Julio Gold. 7 Champ Walking i täten börjar halvvarvet på 13,6. Följs i rygg av 3 Star Grapevine. Vi har först i andra spår 5 Restanek. Invändes som tredje ett stall warning i andra spår. Där följer 4 Coriano. Sen har vi paret 9 Kinas Fire, 10 Volvo. Längre ner sen på innerspår 12 Supreme Speed. Har i andra spår 11 Ella Hammering och avslutar klungan. Gör 8 Julio Gold. Inga rörelser i fältet. Vi har de här med drygt 1200 meter till mål med de 7 Champ Walk in i täten. Då avancerar 10 Volvo. Vi har ett varv på 17,4 med 7 Champ Walk-in. Får här ett varv till mål i andra spår 10 Volvo. De går ut nu på slutvarvet. 7 Champ Walk-in, 10 Volvo. Ryck på den 3 Star Grapevine. Med i andra spår 5 Restanek. Invändes som tredje följer ett stall warning. Har sin rygg 9 Kinas Fire. I andra spår 4 Coriano. Som följer 12 Supreme Speed. 11 Ella Hammering och en avslutande 8 Julio Gold. Vi ser 7 Champ Walk in ute på den sista bort i långsidan. Längden före 3 Star Grapevine i andra spår 10 Volvo. Sen har vi ett stall warning 5 Restanek, 9 Kinas Fire, 4 Corianoås, 11 Ella Hammering. Via tredje spår har vi nu 4 Corianoås med rygg följer 11 Ella Hammering och 8 Julio Gold. Vi har dem nu med mindre än ett halvvarv till mål. In i slutsvängen går 7 Champ Walk in. I andra spår pressar nu 10 Volvo. Fram i tredje spår 4 Corianoås. Med i spåren följer 11 Ella Hammering och 8 Julio Gold. Mitten av slutsvängen 7 Champ Walk in. Under press av 10 Volvo. Med följer som 3D3 Star Grapevine. Vi har sen 4 Corianoås, 11 Ella Hammering och längre ut bara 8 Julio Gold. Är inne på upploppet i andra spår 10 Volvo. Har grepp på invändige 7 Champ Walk in. Vi har sen 11 Ella Hammering, 10 Volvo i närmaste 11 Ella Hammering, men vi har 10 Volvo. Vi får 10 Volvo. Ulf Olsson.